Tack ska du ha. Ja, jag ska försöka sammanfatta min avhandling som heter Frigörelse med förhinder. Om polisanmälan när kvinnor tar sig ur mäns våld i nära relationer. Och den studien, jag disputerade med den här på Malmö högskola i höstas. Och den har finansierats av Brottsoffermyndigheten. Jag menar att polisanmälan i samhället både betraktas och hanteras som en del av lösningen på problemet med mäns våld mot kvinnor. Det kan vi se genom olika satsningar för att få kvinnor att polisanmäla. Här på bilden kan vi se en nationell kampanj som polisen hade för att de uppmanade de som utsätts för våld i nära relationer att polisanmäla. Vi ser också ett citat från en av kvinnorsjourernas riksförbund som också då uppmanar kvinnor att polisanmäla och framställer det som en möjlighet att få hjälp. Samtidigt så vet vi att de flesta kvinnor som utsätts för det här våldet inte polisanmäler. Och att många av dem som polisanmäler väljer att hoppa av rättsprocessen. Och det kan ju på något sätt ge en fingervisning om att de inte är lika övertygade om att polisanmälan är en del av lösningen på deras problem. Och det är en fråga som jag var intresserad av att veta mer om. Jag har tidigare arbetat med att stötta våldsutsatta kvinnor, bland annat under rättsprocessen. Och i den här studien så drevs jag av en önskan om att förstå hur de ser på polisanmälan, hur kvinnor upplever mötet med rättssystemet och också om vilken betydelse en polisanmälan kan ha för deras möjligheter att ta sig ur våldet, att lämna. Och det vill säga om en polisanmälan kan vara till hjälp i deras situation. Och för att ta reda på det så har jag genomfört intervjuer med 20 kvinnor som lämnat en man som utsatt dem för våld. För 15 av de här kvinnorna så räckte det inte att de skulle separera, att de skulle göra slut och bryta upp med mannen för att våldet skulle upphöra. Utan i 15 fall då fortsatte han att utsätta dem för våld. Han släppte inte taget utan höll kvar dem. För 12 av de här 20 kvinnor så polisanmäldes våldet. 9 polisanmälde själva och i 3 fall var det någon annan då som anmälde våldet. Och 4 av männen dömdes. Och när jag då talar om våld kan ju betyda många olika saker. Men i min studie så menar jag våld är en bred bemärkelse. Det vill säga det är inte avgränsat till fysiskt våld. Utan våld i nära relationer, det är ofta upprepat. Det består ofta av ett mönster av våld som handlar om att kontrollera den andra personen. Och det kan vara fysiskt, men det kan också vara psykiskt, sexuellt, materiellt och ekonomiskt. Och ett centralt begrepp i min studie, det handlar om frigörelsen från våld, alltså det här när kvinnan lämnar. Och som ni har förstått, eftersom våldet i många fall fortsatte efter separationen, så handlar frigörelsen om mer än att separera. Det handlar även om att kvinnan ska frigöras från alla känslor som binder henne till mannen. Kärleken, hoppet, men också rädslan, skammen och skulden. Och sen så handlar det också om att kvinnan ska börja se vad det är hon har utsatts för. För när våldet pågår så är det vanligt att det förminskas, att det omskrivs eller osynliggörs inom ramen för parrelationen. Så att gå, det handlar också om att förstå, att se, ja, det var det som hände och det var inte mitt fel. Därtill så måste våldet upphöra för att kvinnan ska kunna bli fri. Och nu tänkte jag gå in på mina resultat. Det första, det handlar alltså om om beslutet om polisanmälan. Och vad vi kan se, om man sätter då polisanmälan i relation till uppbrottsprocessen, så framgår det då att polisanmälan inte sker som ett första steg när kvinnan försöker bryta upp i våld. Utan det framstår som allt mer tänkbart
efter separationen. Inte någon av kvinnorna jag intervjuade polisanmälde före separationen. Och också när känslorna hade lagt sig. De ville inte polisanmäla någon som de älskade. Och inte polisanmäla heller så länge de kände hopp om att det kunde bli de två. Det här kunde upphöra. Och inte när de tyckte synd om. Och inte när de kände att det var deras eget fel. De polisanmälde också när de började se våldet för vad det var. För ett brott. För någonting allvarligt. Och för någonting som de inte själva hade varit upphovet till. Och samtidigt så polisanmälde de om han inte släppte taget. De kvinnor där mannen släppte taget efter separationen polisanmälde inte. Utan det var de när han fortsatte komma efter. Och de hade gjort allt möjligt för att bli fria. Så. Resultaten visar också att personer i kvinnors omgivning kan få betydelse för beslutet om det blir en polisanmälan. Och om det blir en polisanmälan överhuvudtaget också. Det förekom att anhöriga till kvinnorna försökte övertala dem att anmäla. En del hade långvariga kampanjer där man liksom samlade flera i kvinnans omgivning för att få henne att nu måste du söka hjälp. Det förekom också att anhöriga skjutsade kvinnan till polisen. Eller att de själva anmälde dem. Men det förekom också att anhöriga försökte påverka kvinnorna till att inte anmäla. Och det kunde handla om att man tyckte att det handlade om medkänsla. Att man ville skydda kvinnorna från att också utsättas under rättsprocessen. Man tyckte, låt det vara nu. Nu har du kommit ur, nu har du blivit fri. Utsätt dig också inte för att gå igenom en rättsprocess. Men det kunde också handla om att anhöriga inte ville att det skulle komma ut att våld förekom i deras familj, i deras släkt. Att det handlade om familjens status. Och när det kommer då till beslutet så var det ganska tydligt i berättelsen hur kvinnorna vägde samman. Om en polisanmälan kunde vara till hjälp för att få slut på våldet med de negativa konsekvenserna de tänkte att en polisanmälan kunde innebära. Det vill säga, de är de samma fördelarna och nackdelarna. Och det är de här olika punkterna som de nämnde vad de tänkte att en polisanmälan kunde innebära för deras situation. Och som ni kan se så är det en del av dem som talar för en anmälan. Och en del av dem talar mot en anmälan. Och det skäl som vägde allra tyngst för de kvinnorna som polisanmälde, det var polisanmälan som en möjlighet att få skydd och hjälp att stoppa våldet. Det var det som var avgörande, som jag också har varit in på tidigare. Polisanmälan, det var någonting som de alltså undvek in i det längsta. Efter att de hade uttömt alla möjliga alternativ de bara kunde komma på. För att få mannen att sluta med våldet. Innan de till slut då insåg att det här är sista utvägen för att jag ska bli fri. För en del var det handlade om en antingen går jag tillbaka eller så anmäler jag. Eller så tar jag mitt liv. Och en kvinna försökte också ta sitt liv. Jag vill illustrera den här kampen för att bli fri. Med ett citat från en av kvinnorna som jag intervjuade. Som kallas Ronja. Hennes ex-partner, hon gjorde slut flera gånger, men varje gång som hon gjorde slut så började han trakassera henne. Och hon kände sig ständigt bevakad och så fort hon gick utanför dörren, om hon gick iväg till affären, gick ner och gjorde någonting, då var han där. Och var han inte där så kom han när de var och handlade. Eller någonting. Så att hon isolerade sig i sin lägenhet och kunde helt enkelt inte gå ut. Och när det här hade pågått en tid, och han kom bakom dörren också och plingade på och gjorde allting för att få komma åt henne. Men till slut så kom hon då till en insikt om att hon aldrig kommer att få vara i fred om hon inte anmäler. Så här säger hon. Jag hade provat så många gånger att få vara i fred. Att vara pedagogisk, att vara bestämd, att hålla min linje. Men det gick aldrig. Vi hade försökt.
Jag hade pratat med en präst. Jag hade pratat med brottsofferjouren. Jag hade bett kompisar, hans kompisar, mina kompisar. Men det hjälpte ingenting. Så till slut så insåg jag nog att jag måste någon gång. Nu hade jag tänkt lämna just beslutet om polisanmälan för att gå in på själva mötet med rättssystemet. Och en sak som var gemensamt i kvinnornas berättelser var att alla upplevde polisanmälan som påfrestande oavsett utfall. Att det var någonting som var jobbigt för dem. Och det som gjorde att det var jobbigt, det handlade om att i vissa fall så hanterades inte det våldet som de kom och berättade om som en polisiär angelägenhet. Det kunde handla om att poliserna inte utredde brotten, att man frångick det som kallas allmänt åtal, som innebär att man är skyldig att ta upp en anmälan och utreda. Det kunde också handla om att de polis och åklagare förmedlade till kvinnorna att männens våld eller det faktum att de vände sig till polisen efter separationen inte handlade om våld, utan det handlade om uttryck för en separationskonflikt. När man separerar, då kan sånt här hända. Och det som kan hända är både att kvinnor polisanmäler, både att det kan förekomma våld, men också att kvinnor kan polisanmäla för att de vill hämnas. Det var någonting som en del kvinnor möttes av. Det förekom också... alla kvinnor berättade om det här, att våldet tillskrevs också en mindre allvarlig innebörd än vad det hade för dem själva när brotten rubricerades. Det finns ju särskilt lagstiftning för det här, för att fånga upp just det här mönstret av våld som kallas då grov kvinnofridskränkning. Och det var en lagstiftning som inte användes, utan våldet, det här mönstret av våld som hade pågått under många år, det fragmenterades och separerades i enskilda händelser. Och så kan det ju vara om det inte finns stöd. Men kvinnornas känsla var i alla fall att det de upplevde som allvarligt fick en mindre allvarlig betydelse när de såg vad det rubricerades som. Jag skulle kunna ge ett exempel på det som kanske är mer allvarligt, är att det var en kvinna som knuffades ner för en trapp, ner till källarvåningen, en betongtrapp, när hon var höggravid. Det var några veckor innan förlossningen. Jag tror hon förlorade medvetandet också. Att det var ju, för hennes del så var det ju att han försökte ta hennes liv. Men det rubricerades som ringa misshandel, och det stod inte i proportion till vad hon själv hade upplevt. Någonting annat som också upplevdes som påfrestande var att rättsprocessen tog lång tid. Kvinnorna var jättenöjda med polisens bemötande inledningsvis. Men sen blev det tyst när förhören hade hållit. Och i vissa fall tog det ett år innan de hörde någonting. Och under den tiden så hann det hända väldigt mycket hos dem. Det handlar om att det väckte tvivel. Har jag gjort fel som polisanmält? Det kanske inte var så allvarligt. Eller har jag gjort fel som separerat överhuvudtaget? Under den här långa tidsperioden så var det också en kvinna som återvände till våldet för att sedan bli misshandlad igen. Och under den perioden, när då åtalsbeslutet kom ett år senare, så hade inte hon möjlighet att medverka längre. Då var hon så indragen i detta. Något annat som upplevdes som påfrestande, det var att kvinnorna hade svårt att förmedla en berättelse som anses trovärdig enligt då rättssystemets definitioner för hur man är trovärdig. Det var svårt att berätta en berättelse som, när det är många våldshändelser, så kan det vara svårt att skilja dem åt. Att berätta om dem i rätt ordning och att kunna göra det flera gånger på samma vis. Vilket då gör att en del av dem inte uppfattades som trovärdiga. Och sen, det som också upplevdes som påfrestande var att kvinnorna tyckte att det var svårt att få tag på information från rättssystemet. De ringde poliserna, men de fick inte tag på dem. Det var svårt att få veta vem som hade hand om deras ärende. Och att de visste inte vad som hände. Helt enkelt. Alltså, vad är nästa steg? Hur lång tid kommer det hända? Alltså, så. Och sen det sista som upplevdes som påfrestande, det var ju att de vände sig till polisen för att de ville få hjälp att stoppa våldet. Men i många fall så fortsatte det även efter en anmälan. Och det sista området som jag nu vill gå in på, det är ju
den här sista frågan, viktiga frågan om vad är polisanmälans betydelse då för kvinnornas möjligheter att ta sig ur våldet? För det var ju det de ville. De ville ut och det var därför de vände sig dit. Och mina resultat visar att rättssystemet både kan underlätta och försvåra kvinnors frigörelse från våld. Underlätta genom att kvinnor får hjälp att separera. I ett fall så skjutsade poliserna henne till ett så att hon kunde till tåget och först till socialjouren och så sen till tåget så att hon kunde ta sig ur situationen, ta sig till en annan plats. Och det var det hon, det menar hon var avgörande för att hon skulle våga gå. Också viktigt är rättssystemet har möjlighet att giltiggöra våldet. Det vill säga förmedla att det här är brott. Det är våld i nära relationer, det är inte tillåtet. Och det är inte ditt fel, utan det är mannens ansvar. Och sen det sista då, att rättssystemet kan också hjälpa till genom att se till kvinnans, alltså se till kvinnans och barnens skyddsbehov, att erbjuda skydd. Rättssystemet kan också försvåra i de fallen när man bidrar till att ogiltiggöra våldet. Det vill säga förmedla att det kvinnan upplever som så himla jobbigt och besvärligt så att hon måste verkligen ha hjälp för att ta sig ut. Att förmedla att det inte är allvarligt. Att förmedla att det är att det handlar om separationsproblem som är bådas ansvar. Och sen då att kvinnan då inte får det här skyddet och hjälpen. För det händer ju också någonting. Om man polisanmäler, då vet både kvinnan och mannen där att nu har samhället inkopplat. Om våldet då kan fortsätta så säger det någonting både till båda de två. Om han ser att det inte händer någonting, att han kan fortsätta, då kan han ju fortsätta med det. Om man inte får någonting som sätter åt. Och det är det jag ska komma in på nu. Att rättsprocessens utfall var också väldigt viktig för vilken betydelse det här fick för kvinnan och för hennes möjligheter att ta sig ur. Det jag tyckte var intressant, det var att det framstår som att både kvinnan då och mannen förhåller sig till utfallet. Det vill säga om mannen döms eller om förundersökningen läggs ner. Och ett fällande domslut, de fallen männen dömdes, så signalerade det tydligt att våldet var brottsligt, att det var mannens ansvar och att han inte kommer undan. Och i de fall mannen dömdes så trappades också våldet ner eller upphörde. Och en nedlagd förundersökning, det kan ju bero på att det inte finns tillräckligt med stödbevisning, det är ju oftast det handlar om. Men det tolkades inte så, det tolkades som att samhället tillåter våldet. Att det inte var våld i nära relationer och båda, utan bådas ansvar. Eller så tolkades det som att våldet visserligen var otillåtet. Men att rättssystemet inte kan komma åt mannen. Att han var oåtkomlig. Och i båda fallen uppfattades det både kvinnan och vad hon kan berätta om mannen. Som att rättssystemet inte kan skydda kvinnor från mäns våld i nära relationer. Och att mannen kan fortsätta utöva våld utan negativa konsekvenser för honom. Så, tack så mycket för att ni lyssnade. Nu är jag nyfiken om ni har frågor.